till episod 1 av min Geomind-serie. Och om ni inte vet vad detta är för server, så är det en server då som heter Geomind. Kommer länka er till en sida där ni kan ansöka. Och det är inte jättestor chans att ni kommer in, men man kan ändå testa. Så den servern har spelat på rätt mycket de senaste dagarna. Här har vi flera storage room, grejer, resources, cobble och skit, sandstone och meloner, lava, massor med random saker. Här har jag spire ice och sådana saker. Och som ni kan se så är jag level 40. 40. Och detta är då min spider farm. Jag har två stycken spider farm, eller två stycken spawners. En där. Och en här borta då. Som är precis bredvid varandra. Och om jag sätter på ljuset här snabbt. Så detta är då min stället där jag kan sitta. Oj. Wow. Så. Det här är då stället jag kan sitta och vara AFK. Men om jag då sätter igång detta. Eller ja, om jag då sätter igång detta, då kommer spindlarna så att glitcha upp och knuffa ut mig. Och varför gör den så? Antar att det är för att jag använder ett mod. I alla fall, ja, den kommer knuffa ut mig då. Så om jag gör så här, låter dem spana lite. Jag vet inte om de kommer glitcha ut och knuffa mig med en gång, men de kommer börja knuffa mig. Ja, de kan i alla fall glitcha ut och knuffa mig, och då kan jag hamna här borta. Vilket kan vara lite dumt om jag liksom står AFK. Så att jag har denna grejen här, så jag kan inte bli knuffad runt. Jag kan bli knuffad fram, men det händer inte. Ska sänka. Så, så har min crushen. Och jag antar att det är för att jag använder Shades mod, så buggar det lite här. Och det är en hit. Och jag kommer inte bry mig om dem. Så, jag har precis börjat med min bas här. Här kommer jag ha min min storage room, tror jag. Och sen detta kommer vara ett litet rum här, och så kommer det vara massa med farmar och sådana saker. Så det är dag ute. Ja. Kommer ta bort där. Och jag är 48, så jag ska gå enchanta. Jag har inte ett enchanted table i min bas än. Så att jag kommer behöva gå till den nedre och besöka någon. Oj. Vänta, se här. If you want... jag hittade det. Feather falling 22 24. Okej, så detta är då svenska länder till Moody. Och börjar bli natt. Japp, skit också. Även bryr sig. Så kan se här att gräset blåser. Det är väldigt coolt. Ja. Så här borta har jag då en liten village. Det här var inte jag som hittade det här stället och sådana saker. Här, jag har massor med weed farmer här. Men i alla fall, det var inte jag som hittade det här stället. Det var en som heter Mr. Rainbow Soup, tror jag han heter. Här är en massa cobblestone, så jag kommer behöva använda senare. Det är inte hans, eller det är egentligen hans saker, men han sa att jag fick alla de här sakerna, för han har övergivit dem ändå. Så finns någon säng här? Det är så, jag måste relogga. Sådär, det laddar upp landskapet.
Kommer ladda upp landet till, eller lite grann bara, vänta. Så du kan se här att jag har massor med wheatfarmar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken wheatfarmar. Och jag får rätt mycket wheat när man skördar alla dem. Just nu växer det fortfarande. Det tar riktigt lång tid att växa faktiskt. För att sheep får, menar jag. Oh. Sådär. Så innan jag dör så vill jag gå bort och enchanta en pickaxe. Så att den närmsta jag skulle kunna springa dit. Jag skulle kunna springa dit, men jag vill bara visa vad jag har gjort in the nether. Så jag ska bara visa det. Här är då bara en liten fint ställe att göra någonting på. Jag tror jag kommer bygga ett stort hus här. Och bara för att det ska liksom se eller vara någonting här uppe. Ja, det är inte jättemånga in just nu. Vi går bara det runt 10 stycken inne, tror jag. Så. Jag tror jag har med mig allting jag behöver. Tror det åtminstone. Okej, så här borta är min nederportal. Och jag kommer lagga rätt mycket i The Nether. För att i The Nether så laggar alla väldigt, väldigt mycket. Det är lag spikes hela tiden. Det är superlaggigt verkligen. Så det kommer vara ett faktum. Antagligen, tror jag. Ja, där kommer det. Oh my god. Jag går oftast ner till typ 3-4 FPS när det händer. Okej. In hit. Och det här är, jag vet inte exakt vems baser det är. Men där borta. Tror det är där borta. Här är en bas, men där borta är en annan sorts slott, tror jag. Laddar upp. Kom igen. Nu börjar jag ladda in. Ja, det är någonting där borta. Jag fattar inte riktigt vad det är. Liten wheat farm. Här uppe ska jag låna hans enchantment table. Här är det. Så jag tror inte det är tillräckligt, va? Kanske borde. Jag borde nog få tillräckligt ändå. Oh, där var. Okej, jag kan lägga till några om det behövs. Okej, så jag måste bara enchanta detta. Okej, jag kommer klicka en liten stund. Okej, 46. Så att jag är tvungen att lägga till bookshelves. Okej, jag önskar åtminstone Fortune 3. Okej, det där är faktiskt rätt bra ändå. Okej. Så ska ta bort de här igen eftersom att de inte var där innan. Och jag har lite wood med mig. Så jag ska crafta upp dem till vanliga bookshelves. Okej, och där inne. 20. Okej, bra. Jag undrar. Jag tror det där är Profound Silence. Det här är hans bas då. Får. Här kycklingar. Chicka days. Okej. Så jag går härifrån. Och vi fick det rätt bra pickaxe åtminstone. Så det var denna bas. Eller det här. Om jag gick in i min nedportal. I min bas då. Då kom jag till då denna vi kommer ut. Eller in i nu. Denna kommer ut ur. Om jag går in i den igen, då kommer jag till hans bas. Vilket var lite sådär. Så jag var tvungen att göra en ny. Vilket var lite sådär, men. Så att vi ska gå tillbaks. Och jobba lite mer på våran bas. Okej. Så att jag använder inte reloaden. Det laggar alldeles för mycket. Man kan ramla ut ur. Ut och skiten. Det är jättefarligt. Så. Jag kommer att hitta på något att göra här. Jag ska faktiskt gå ner i min branch mine. Och ta diamond som jag hittar här.
Bara tre. Jag tog två sen innan, bara för att jag skulle kunna göra denna pickaxen då. Ja. Okej, okay, så jag tror jag vill börja göra mitt storage room nu. Och jag tror att jag ska göra det här. Jag tänkte i alla fall göra det där. Jag är fortfarande inte helt säker. Och jag kanske ändrar mig på vägen just när jag bygger ut allt, eller när jag hugger ut allt. Sen kommer jag också behöva gå och cave-explora. Och det kommer jag antagligen göra lite på screen då när jag rekorder. Så ska jag gräva ut detta stället och ses vi när jag är klar. Okej, okay, så jag har några saker kvar att göra på det här storrummet. Jag måste... Det är då exakt samma som jag har i min Let's Play-värld. Bara lite mindre. Och jag är inte helt klar med det än. Eftersom att jag använder detta moddet för mesta tiden på den här servern. Så hade jag tänkt att försöka göra några skylights. Såhär hål här. Och se hur det ser ut med detta moddet då. Se om det ser bra ut eller någonting. Så jag ska bara göra det där på andra sidan. Sen ser det lite runt ut. Jag gillar typ detta, den här designen. Det ser inte jättebra ut i detta texturpacket, men kanske faktiskt gå tillbaka till vanlig default. Det här är Faithful 32x32 texturpack också, by the way. Och det är så jobbigt att placera de här. Okej, sådär. Ja, så jag tror att kommer göra de här potlicen. Och sen måste jag också skaffa massa wood. Så jag kan göra alla chests här. Så jag kommer ha chests på detta sättet. Och sen om jag behöver mer kommer jag ha chests här också. Så ska jag på skylights och skörda wood. Och missa den här. Och sen ska vi se hur det ser ut. Det är klart och har tagit bort shadesarna nu, shaders-moddet, så att för att det såg inte jättebra ut ändå överhuvudtaget att vara under jorden, eller att vara under jorden med shaders-mod, så eller ja, med Sonic Ethers Unbelievable shaders-mod. Så att jag har skylights, men ja, de gör stor skillnad. Men ja, jag gjorde dem. Jag gjorde dem. De gör bara någonting på dagen dock, men det ser bra ut faktiskt. Så här inne fortsätter jag jobba. Och ja, jag fortfarande. Det här är farligt. För att jag har nog inte lyst upp alla de här cavesen här borta. Det har jag nog faktiskt egentligen. Ja. Så, jag kan faktiskt ta den här lavan. Okej, okay, nice. Så, vi kommer att fortsätta jobba här. Och jag har då valt clean sandstone som tak. Och jag vet fortfarande vad jag ska ha på väggarna. Jag tänkte wood, någon typ dark wood eller någonting. Istället för cobble då. Men jag är inte helt säker. Kanske Darkwood. Vi får se. Men så att jag har gjort det här. Ja, ni kan höra. Jag ska stänga fönstret bara. Okej, så ni borde inte kunna höra fåglarna. I alla fall. Så ja, jag gjorde en. Försökte göra en replika av det som var här nere. Och det blev nästan så. Alltså jag gjorde då inte någonting här då. Typ glas eller någonting skulle bara varit dumt. Detta ser lite konstigt ut. Ja, vem bryr sig? Att man kan se huvudet. Ja. Kommer fortsätta jobba. Jag tror att jag kommer att göra golvet också, sandstone. Bara för att få känslan för det. Bara för att det ska vara rätt ljust. Ja, jag gillar det. Så att jag tror jag kommer att åtminstone göra klart taket och mesta golvet. Ta bort allt det här också.
och fortsätta jobba här. Fucking oh my god. Crap. Can't spell. Wow. Kom igen. Se här om jag kan fixa det. Jag har ingen aning om hur det var. Jag jobbade på denna wiring i någon timme igår. Bara för att det skulle vara lite enklare att se. Men oh my god. Och jag vet inte ens varför jag har detta vattnet här. Jag vet inte varför jag hade vatten här. Är det där? Fiff. Oh. Helt jävla. Se om detta kan funka. Jag kan inte komma upp. Okej, så nu aktiverar den. Bam, bam. Vänta. Äntligen. Okej, bra. Åh, nu måste det bli alldeles för mycket. Eller, okej. I alla fall, jag ska fortsätta här. Så, jag är klar med detta rummet. Nej, det är jag inte. Men alltså, jag har gjort klart taket och golvet. Shit. Jag vill liksom ha något mer in här. Men jag har ingen dark wood, vilket är vad jag vill använda för väggarna. Tror jag. Det är det mesta dels av väggarna åtminstone. Och ja, jag har på, eller jag har mina högtalare nu, har inget headset. Så imorgon får jag nytt headset också. SteelSeries Siberia V2. I alla fall. Jag kommer ändra den episoden här. Har också gjort en nytt intro så att ni såg det på video, eller i slutet, eller i början av denna videon, som jag inte hade gjort då när jag började rekorda. Så såg precis en annan sak vi kan göra här. Så ni kanske hör ljudet lite konstigt, kanske två gånger eller någonting, jag vet inte. Okej, så ska jag göra en där och en där. Det gör så att jag nästan måste ha en där också. Då tycker jag nästan att det där ser bättre ut. Ah, ja, vi får pilla runt med den någon gång. Men ja, jag vill också ha då mitt storage room. Vill jag få lite finare. Jag vill ha ett stenigt här inne. Men jag vill fortfarande ha lite mer. Jag vet inte riktigt faktiskt. Och det känns som att det alltid är natt på den här servern. Jättekonstigt. Och just nu är det, jag vet inte hur många det är inne. Nej. Oh. Vänta. Nej, vänta inte. Okej. Så jag vill ha denna videon ut. Eller jag vill få ut denna videon så snabbt som möjligt. Så att jag har någon video imorgon. För att jag börjar spela på denna server inte mer nu. Och kommer fortsätta. För att jag har lite slut på idéer på min vanliga värld. Så kommer och ja. Ja, så jag kommer då att jobba mer på denna, på detta stället. Och här inne då. Så vet jag inte hur jag ska göra till nederportalen. Men ja, det var allt för idag. Vi fick inte jättemycket gjort, men har åtminstone en storage room. Vad mörkt det är. Se, massa buckets. Ja, så vi ses i nästa video. Hej då.